José i Lissabon och Karin i Borås har en affär utan att veta om det. När Josés åkeri ska köpa en ny lastbil finns många alternativ. Det här är sanningens ögonblick för Karin. José köper den svenska lastbilen. På så sätt får Sverige in pengar som ger jobb och gör att vi kan handla utländska varor och tjänster. Skatt från företaget och de anställda går bland annat till sjukhuset där Karin jobbar. Bra konkurrenskraft gör att Sverige kan vinna ännu fler matcher.